23,11 matte 2b, matte 2b ser vux och matte 2a är 24,11 och matte 2c 23,12. Vi har en funktion här, men vi har b. 3 plus bx minus 2x upphöjt till 2 går igenom punkten 2 och 5. Bestäm värdet på b. Det vill säga vi har x som är 2, vi har y som är 2, 5. Förlåt. Det kan vi göra där. Och rent algebraiskt så kan vi lösa b. Så y är 5. Så. Är lika med 3 plus b multiplicerar med x är 2. Minus 2 multiplicerar med x som är 2 upphöjt till 2. Så ni ser att det bara är b som är variabel nu. Så 5 är lika med, vi har 2b och så har vi 3. Det här är 4, 8. 3 minus 8 är negativ 5. Och det ska vara plus 5. Plus 5. Så har vi 2b är lika med 10. Och dividerar vi med 2. Så b måste vara 5. Ska vi titta hur den ser ut? Om jag tittar här. Det skulle gå igenom 2, 5. Som jag skriver den här nu då. Y är lika med 3 plus 5x minus 2x upphöjt till 2. Så ska det gå igenom 2, 5. Var ligger 2, 5? 2 och 5. Där är 2 och 5. Det ska det gå igenom. Och det är bra. Det har vi rätt till. Den skulle gå igenom den punkten.